Vi tror att det är viktigt att behöva utforska hållbara framtider bortom BNP-tillväxt. För att det, vi kan inte liksom förutsätta att tillväxten bara kommer att öka år från år. Och då behöver vi fundera kring hur ska vi hantera en sån situation framöver i så fall. Och framförallt när vi också pratar om det här med hållbarhet så kan man ju ifrågasätta verkligen om vi kan öka tillväxten på det här sättet. Vi lärde oss, tycker jag, att öppna sinnena för att tänka att det finns många olika alternativ, många olika möjliga vägar för att ställa om vårt samhälle. Och tittar man på bebyggelsen som jag har jobbat med specifikt så ser vi att bara jobba med energieffektiviseringar och ställa om energisystemet. Det måste vi göra, men det är inte tillräckligt. Vi måste också jobba med att titta med på hur vi bygger och om vi måste bygga nytt i alla lägen. Kanske kan vi med digitaliseringens hjälp idag utnyttja de ytor vi har redan mer effektivt. Jag hoppas att scenarierna också kan användas mer av personer ute i lokala och regionala sammanhang. Som diskussionsunderlag för att fundera kring nya arbetssätt, nya samverkansformer och så vidare. Och sen så hoppas jag också att med de frågor jag har jobbat själv då, att vi kan få till en större diskussion kring det här med att vi måste satsa på en bred front med en bred palett av åtgärder för att ställa om bebyggelsen och se till att vi får förbättrade sätt att bygga klimatsmart.